Här uppe. Eller ska man sätta den? Det här är ju ganska snyggt alltså. Det är liksom, det bara passar där. Det är nästan som att det är, när det passar liksom in i hur det är skrivet och vinkeln på och allting. Det gör ju det. Och det är ju lite traditionella sätt, stället där man sätter lager på förstärkaren.